automatisk etiketteringsmaskin för kroppssidan för toppburk kan fästa både burkkropp och locktopp samtidigt. Hög precision av märkning, uppdelad stegmotor eller servomotordrift för att skicka etiketter, exakt leverans, design för korrigeringsmekanism för etiketten BIPAS. Se till att etiketten inte förskjuts åt vänster och höger under dragprocessen. Excentrisk teknologi tillämpad på dragmekanismen. Dragkraftetiketten glider inte, vilket säkerställer korrekt budgivning. Kan styra automatisk fotoelektrisk spårning utan märkning, ingen automatisk kalibrering av etiketter och automatisk detekteringsfunktion för etiketter för att förhindra missade klistermärken och etikettavfall.